Multiplikation med 5 kan ibland se lite krångligt ut när det är lite större tal man jobbar med. Men kan man ett litet trick som jag ska visa nu så blir det faktiskt ganska enkelt. Jag ska börja med ett jättelätt exempel. 5 gånger 4, det är lika med 20. Om jag tar 10 gånger 4 så vet ni också att det är lika med 40. Om vi jämför de här två så ser vi att 5 gånger 4 jämfört med 10 gånger 4, det blir ju dubbelt så mycket. Och det är ju för att 10 är ju dubbelt så mycket som 5. Så om vi tar det gånger 10 har vi alltså tagit det dubbelt så många gånger. Och multiplikation med 10, det är ju ganska lätt. Det kan ni ju sedan tidigare. Då är det ju bara flytta allt en talsort. Om vi då testar 5 gånger 16. Den kanske inte är lika lätt att ta direkt i huvudet. Men då skulle vi kunna göra på samma sätt. Att vi tar 10 gånger 16 först. 10 gånger 16, det är 160. Alltså måste 5 gånger 16 vara hälften så mycket, eftersom vi bara då har tagit det 5 gånger istället för 10. Alltså måste det vara 80. Det vill säga 160 delat med 2 alltså. Det där delat med 2, eftersom det är hälften så mycket. Vi ska ta till exempel. Vi tar 5 gånger 23. Och 5 gånger 23 är kanske inte heller så lätt att ta direkt i huvudet. Men då börjar vi istället att ta 10 gånger 23. Som är 230. Och för att då ta 5 gånger 23, det är ju hälften så mycket. Då behöver vi bara ta 230 delat med 2. Som alltså är 115. Så tricket för att räkna ut multiplikation med 5 är att vi först tar igång 10 och sen bara dela med 2.